Tjena hos Monster Terios och välkommen tillbaka till del 3 av min Java Bucket Plugin tutorial. I det här avsnittet ska jag visa hur man gör en TNT-logger, alltså att det kommer upp ett meddelande i chatten när någon lägger ut en TNT och vart de lägger ut TNT. Men innan vi gör det så vill jag bara, för er som undrar, som jag kollade på min första video, ni som inte bryr er om Super Pickaxe eller inte vet vad den är, då kan du gå tillbaka till första videon, eller så kan du bara skippa fram tills jag börjar med den här tutorialen. Men i alla fall, så ni vill att den ska droppa det som den tar sönder. Det tar ovanför block.setType air. Det gör ni. Och det måste vara ovanför, det kan inte vara under, för då kommer den bara droppa luft. Så, block.getWorld. Och då får den alltså vilken värld den är i. Och drop item, naturally. Anledningen till att vi har naturally det är att det ser bättre ut, då liksom hamnar den inte direkt på marken utan då ploppar den faktiskt från luften. Och sen location, det är alltså vilken plats den ska droppa på, och då tar vi block.getLocation för då får ni reda på vart blocket är. Och sen vilken item stack, då tar vi ny item stack och sen block get type. Och det var allt. Men ja, nu börjar vi med den här dagens tutorial. Så det vi ska göra är att vi gör en ny event handler. Och sen gör vi public void on place, där på den. Och sen block place event. Och vi döper den till event. Och sen får ni bara importera blockplace event här, vänta. Jag trycker här. Så. Och nu måste vi göra flera stycken strings och variables här. Så vi har player, player är lika med event get player. Och block, block är lika med event punkt get placed block. Nej. Get block placed. Det här player, det förstår ni, det har jag gått igenom i mina andra tutorials, men för er som är nya, då är det här player, alltså player här, det betyder vad det är för något, och sen här, det är namnet, man kan skriva vad som helst där, och sen är lika med, det tror jag alla förstår ifall ni har gått i 6 år i matte. Och event.get player, då får den alltså spelaren som har aktiverat det här eventet. Och här är block. Och så döper vi den till block. Och sen är lika med event punkt get block placed. Du får den alltså blocket som har triggerat det här eventet också. Och sen gör så här. If block punkt get type är lika med material .tnt. Då är alltså, och glöm inte den här saken efter, den är jätteviktig. Det ska man ha efter varenda if-grej. Vars ni inte glömmer den, för den är viktig. Ni måste alltid ha en sån efter if. Det har jag där. Man har det överallt på if. Det finns vissa undantag, men det är väldigt sällan. Okej. Och då gör vi så här. Vänta, innan det så går vi upp här, förlåt. Jag tror det är int block x, döper vi den, lika med block.get x. Och int block y, lika med block.get y. Och int block z, vänta, jag ska förklara vad det här är sen. Get z. Okej, så vad det här är. Vi har gjort en int. Int är typ en, det är som en, jag vet inte, det är svårt att förklara, men man kan göra till exempel int x. Och så kan man ta i lika med 5. Och så kan man typ använda den ifall man vill använda 5 någonstans. Det är ju mest som en shortcut egentligen. Så kan vi göra typ så här.
Så kan man skriva p.send message, eller ja, player.send message, och sen istället för att man skriver 5 där, om någon anledning vill skriva 5 i ett meddelande, så kan man bara skriva x istället ifall man har gjort det här. I alla fall. Okej, så int block här. Block x, då får den vart den är på x, alltså vilken location på x. Och block y, samma sak. Och sen gör vi player.getServer.broadcastMessage. Och det är ju då, först får den vilken server han är på. Och sen så skriker den ut ett meddelande, broadcast message. Och det meddelandet ska vara chatcaller.red. Jag vill ha det här rätt. Och sen plus, glöm inte plus. Och sen player.getName. Och då får den alltså vilket namn det är, eller vad spelen heter i Minecraft. Och sen plus, har placerat ett TNT-block vid. Och sen gör man block x plus block y plus block z. Så. Och nu, när vi är ute här, och ifall det här inte funkar, då är jag nästan säker på att ni har glömt event handler. Ni måste alltid ha det vid alla events. Och events, det är alltid när det står event i slutet. Till exempel player interact event, sign change event, player chat event, allt sånt. Det är ett event. Och då måste ni skriva event handler för att det ska fungera. Så nu exporterar vi den här. Nu ska vi bara hitta. Jag har jättemånga plugins här. För ja. Så. Och nu är vi inne på servern och gör slash reload. Då så går vi bara in i game mode 1. Och sen tar vi fram, vad var det nu igen? NTNT. Här. Och sen gör det här. Oj. Ja, just det, vi måste ha. Okej, förlåt. Vi måste ha mellanrum mellan det här. Ja, tyst nu Minecraft. Så. Sen ser så är texten väldigt så här, ihoppressad. Och för att fixa det så måste det vara ett mellanrum innan har placerat. För annars blir det bara Terus har placerat. När det faller ett mellanrum så blir det mellanrum. Och mellan varenda block X och block Y sätter vi en sån med ett mellanslag i. Ett så här citat fast med mellanslag i. Så nu får inte jag glömma alla plustecken. Det är väldigt viktigt. Och nu om vi reloadar. Nej, mitt Minecraft slutar funka. Ursäkta, jag ska bara öppna mitt Minecraft. Oj, nu blev det många Minecraft här. Okej. Bara logga in. Skit. Okej. Så, nu är vi inne. Förlåt för det där. Nu. Vi måste reloada, det är ganska viktigt. Så, nu ser ni. Det står, Terus har placerat ett TNT-block vid minus 163. Det stämmer, det är här. Och sen 93. Ja, den är på 93, men vi är på 94 för att vi slog på den. Och 376. Det är exakt vart den är. Så det är ett jättebra plugin, ifall ni vill ha så. Men jag vet inte ifall det är så jätteanvändbart, ifall det syns för alla. Jag kanske kommer visa i en tutorial hur man bara gör som man ser det för OPS, men det är lite för avancerat just nu. Ja, i alla fall. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Hoppas det hjälpte er. Och innan jag går ska jag bara visa att den där super pickaxe-grejen funkar, att den verkligen droppar saker. Så vi går in i game mode. 0.
Det ska vara hjärta där. Så. Och sen super. Super. Så. Nu då ser ni att jag får det blocket som jag tar sönder. Jag spelar ingen roll vilket block det är. Jag får alltid det blocket jag tar sönder. Men i alla fall, tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Ja. Ni får ha det så bra. Och hej då. Om mitt Minecraft kraschar.